Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt av Plague Inc. här på Figwhip. Hej på dig, Whippet. Hej på dig, Figgen. Vad är du för liten sjukdom idag? Jag är en sjukdom. Vad körde jag för? Vad startingland? Nej! Nu valde jag det här landet. God damn it! Är du i Egypten igen? Var det där jag var sist gång? Ja. Ja, bara en sån sak. Ja, det var inte det jag skulle välja. Vad är det man egentligen ska välja? Det är transmission ska jag tycka är det första, eller hur? Som inte ger symptom egentligen. Ja, så kör man bara transmission så det bara står det härliga till typ. Transmissions kostar ju pengar. Tyvärr. Ja, allt kostar pengar. Ja, tyvärr. Tyvärr. Nu leder du. Nej, ja. Jag klickar på något, jag vet inte vad. Det vi lärde oss sist var att målet är inte att döda alla människor när man kör mot varandra. Nej, när man spelar mot varandra då är det att smitta hela världen. Mm. När man kör med varandra då är det att döda hela världen. Men det är ingenting att skämta om, gott folk. Men jag tror det finns, vad heter det, en så här grej som gör att du kan döda, alltså att jag dödar bara folk som är smittade med din sjukdom typ. Och det är så jag kan countera dig. Ah. Gör inte det. Du heter Deathwing alltså. Jag heter Dödsvingen. Och jag heter Cerveza. Just det, varför döpte du inte dig till Corona? Ja, för de som inte förstår det då. Så Cerveza betyder öl på spanska. Corona är en ölsort. Från Mexico. Ja. Mexico! I'm loving it! Gör det, ja. Gör det. Nu ska vi se, symptom. Får ju devolva skiten här så fort man... Så fort de börjar bli abilities. Nej, nu jäklar så är det. Ja, precis. Jag har trots allt bara smittat 60 000. Det ger ju inte så mycket. Ja, det är 90 000. Du accelererar. Men du vet hur det gick sist. Jajamän. Då hade jag en sån start som du har idag. Precis. Nej, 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 nej. Nu börjar de hosta. Oj, oj. Hur... Eller gör de det verkligen? Ja, det vet jag inte. Jag tror det. Alltså, I think so. Jag har 71 000. Jajamän, men... Där kommer du snart 3 miljoner, du. Oj, nu går det snabbt. Så polisen, när han tog mig för fortkörning. Har du blivit tagen för fortkörning? 4 gånger. Story time. Ja, det är inte bra. Jag har sagt det förut faktiskt och jag har också sagt att det är inte bra. Det var faktiskt väldigt, väldigt länge sedan nu. Sist. Länge sedan sist. Vänta nu, hur devolvar jag? Devolv. Yes. Aha, är det så man gör? Ja. Nu fick jag lite inflammation här. Det vill inte jag. Det vill du faktiskt inte ha. Inflammation, då gör det ont. Ja. Coughing symptom mutated. Ja, jag demutatade mitt coughing, gjorde jag, tror jag. Ja, men hostningen är ju bra för då sprider man det väldigt snabbt. Ja. Och det är inte så allvarligt så att folk kollar runt på det liksom. Så mycket alls. Ja, om inte hela världen börjar hosta. Ja. Och folk dör i lunginflammation. Ja, exakt. Nu du, Bosse. Det är inte så bra. Nu börjar jag accelerera här, så du. Nej, sluta med det. Jo. Oj, oj, oj. Transmissions. Nu åker vi till Afrika, säger du, Bosse. Jajamän, Afrika är det. Nu åker jag till Kanada, ska jag... Nej, du... Fan, du har startat i Kanada, du! Nej. Jävlar, nu börjar du hosta igen. Jag har inte startat Kanada. Nu ser jag hur det kommer upp små gul pluppa här. Ja, du har startat USA, då. Ja. För det är väldigt mycket i Kanada. Mexico. Oj, oj, vad hände där? Jaha, du har hittat mig. Ja, men Saudi. Saudi. Jag skulle klicka och kolla på en sak och så råkade jag dubbelklicka och då var jag helt plötsligt körd. Ja, abilities verkar mycket av de här counterings-grejerna så jag kan countera dig. Kolla, nu har jag gått om dig. Ja, det är inte bra. Jo då. Alltså? Ja, men då är det större chans att jag vinner. Ja, det är sant. Vad är det här nu då?
högst oklart. Här kom du till Island ditt as. Oj, Island, där är man inte oftare. Nej, jag har aldrig varit faktiskt. Nej, inte jag heller. Där var jag på, nu är jag på det jag ser. Åh, herregud, nu händer det saker här. Oj, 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 oj. Symptom. Nej. Vad är det här för någonting då? Den tar vi. Nej, den skulle jag inte tagit. Det kostar bara pengar. Nu är jag i USA tydligen. Ja, nu flög jag ett plan rätt in i Grönland, ser du. Uh-oh. Ja, du tar ju massa abilities här. Ja då. Det är bara att ta alla små öar, vet du. Små öar? Ja. Ja, men alla öländer, för de är lite jobbiga att komma till. Men vadå, ta? Vadå, ta? Ja, men jag har en ability som gör att jag kan flyga vart jag vill. Aha. Så nu säger jag liksom, flyg från USA till Japan. Ja, just det. Jag förstår. Oj, nu börjar du växa igen. Inte bra för dig. Nu är jag väl på alla kontinenter, tror jag. Ja. Det är bra. Är det Arktis eller Antarktis som räknas som en kontinent? Coughing-symptom är mutated. Nu är jag i Sverige! Jag är i Sverige, mamma, titta på mig, jag är i Sverige! Inte bra, inte bra. Vad är det här för någonting? Men vad gör den flygabiliteten? Tappar man någonting när man lägger den? Den måste ju kosta någonting, gör den inte det? Ja, jag vet inte riktigt vad den gör. Så jag bara tog den. Jag tror att den kostar... jo, den kostar 10 stycken... den kostar... Okej. Okay. Jag tror den första, den kostar 5 och sen ju mer du använder den desto dyrare blir det. Nu är det tight här, du. Nu är det tight. Ja, det devolvar ju mina saker så fort de blir symptomen kommer fram. Jag fick faktiskt svettningar. Oj, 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 oj. Svettningar, det ska man inte. Det är inte bra, inte bra. Konstigt nog så har jag svårt att komma upp i Kanada. Jag undrar om det är på grund av... Kanada är totalt. De har ju medical research 0. Government totalt infekter. Det var ju inte väldigt mycket. Okej. Okay. Government. Government. Jag undrar om det har med att de är lite... Vad är det här då? Uh-oh. Vad hände där? Nu har det hänt någonting här. Jaså? Det lät ett litet... Du-du-dum. Oj. Ja. Inte bra. Oj, nu tar du Ryssland här. Jädra vad snabbt det går. Oj, jag kommer i Kina, du. Oj, oj, oj. Fast du växer rätt så hårt, alltså. Yeah. Du gör det. Jag har ju en ability som gör att är de infekterade med dig så växer jag snabbare. Oj. Ja. Det är bra. Vilken var det? Vilken ability? Det är den där... Oj, vad... Vad fan heter den då? Den kostar 30, den. Ja. Yeah. Fan, är det här? Nu är det någon som hostar igen. Sluta. Skärpe med hostningen. Sluta. Oj. Hosta nu! Det gjorde jag nu. Oj, vad hände där? I'm harder to cure. Sjukt svårt att komma upp i... Kanada. Ja, Kanada. Väldigt svårt tydligen. Man får nästan dra upp ett plan till där, va? Båda två såg jag flyg dit. Ja, man får ju liksom dra upp ett tjosan dit. Jag har ju glömt att fixa till exempel. Så där ska vi ha... Nu är det något sorts symptom här. När du får massa symptom. Ja. Uh-oh. Nej! Vad gör du? Cure Resorts begun! Jag hann inte ta bort symptomet. Åh, jävlar, kolla Kanada. Det exploderade för mig där. Schmaxade. Ja, syster? Nej, jag vill inte ha syster. Nej, åh gud, nu exploderar det i hela världen här. Vad händer?
Vad händer? Oh, nu tryckte jag på en knapp här. Den där var dyr. Aj då. Den var dyr. Fan, du tar du hela världen här. Ja då. Vad fan har du klickat på? Ja, du. Jag har inte gjort så mycket tycker jag. Jag tog vattenvägar tror jag. Ja, väl vad jag gjorde. Aha, vattenvägar. Men den har jag... Har inte jag redan tagit vattenvägar? Vad är vattenvägar för någonting? Det är ju båtarna. Ja, men vadå båtarna? Ja, det är ju båtar som åker runt här i världen, ser du ju. Ja, men vad där? Ja, jo. Men fanns det en ability att ta här då? Ja. Vart då någonstans? Det är väl på transmission så har du water 1. Fresh, warm water, increased infectivity. Ja, men är det upp till vänster då? Nere till höger. På transmission. Jaha, den har jag redan tagit. Det är väl den där jag kan komma på att jag tog som... Ja, för det exploderar ju. Ja. Du har ju 6 miljarder där. Jag har 5 miljarder. 1000 miljarder svenska. Hur fan kan det vara 6 miljarder när det bara bor 7 miljoner i världen? 7 miljarder ändå. Shh. Tyst, säg inte så. Folk tror ju kanske... Jag är inte 7 miljarder. Jag försöker lura folk här. Okej. Nu går det tycker jag. Nej, det är uppenbarligen så gick det jävligt svårt eftersom du bara... Nu de håller på att researcha min skit. Inte bra. Undrar varför jag inte kan smitta mer folk nu? Är det för att du är... Ja, men du smittar ju mer än vad jag gör. Just nu. Minst vi helt still. Ja. Nu jädrar varenda boskap. Varenda boskap. Men jag är 5% kjora där. Ja. Inte bra. Alltså det enda jag har väldigt lite på, det är Argentina. Men nu börjar det explodera tror jag. Ja, hur många är det i världen här då? Ser vi hur många det är i världen? Turkiet vet jag inte heller. Det är 6,9. 7. Miljarder nu. 7 miljarder nu. Men vad heter det? Världen ökar också med antalet människor som föds. Det är 2022 det här nu så att folk föds ju va. Men ja, det är sant. Nu? Kan vi inte bara döda av alla? Du borde ha smittat alla snart. Ja, det man tycker. Där vann du. Oj oj oj. Vadå? Ja, men en halv miljard vann du. Ja, det fattar när det händer. Tänk om jag hade vunnit en halv miljard, vet du, då hade jag ju sagt tack och goodbye. Tack och goodbye. Du led, alltså det var ungefär som förra matchen vi körde, förutom att jag tog hål på halva. Du dödade alla. Ja, men du hade en väldigt bra start och sen så liksom tappade du av det. Jag vet inte riktigt vad som händer när just den förändringen skedde att jag tog över liksom. Nej. Det är ju väldigt bra fråga. Jag har absolut ingen aning. Har ni ingen aning helt ärlig. Folk? Lämna gärna en kommentar. Berätt för oss! Hur spelar ni det här spelet? Vill ni se mer av våra virus? Ja, tack! Ses vi imorgon i något helt annat. Perfekt. Ha det bra! Hej då!